Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där har startbilen lämnat fältet. Det är nummer 4. Winston Laser som är kvick från början. 4 Winston Laser leder. Har på utsidan nummer 7 Loyal Lore. Där bakom som tredje häst 6 Victorious Star, som fjärde nummer 8 Shogun DK. 4 Winston Laser, 7 Loyal Lore, liten lucka till 6 Victorious Star, 8 Shogun DK. Där bakom nummer 3 Ragamuffin. Sedan har vi 1 Chanty River och nummer 2 Red Hot Snapper. Hästarna inne på slutvarvet. Ledare gör 4 Winston Laser, alltjämt med 7 Loyal Lore på utsidan och liten lucka till 6 Victorious Star. Sedan 8 Shogun DK, 1 Chanty River, 3 Ragamuffin och nummer 2 Red Hot Snapper. De är ute på sista bortre långsidan med 4 Winston Laser och 7 Loyal Lore. Fram då snabbt nummer 8 Shogun DK. Snabbt angrepp från nummer 8 Shogun DK som kommer via tredje spår utvändigt. 4 Winston Laser, 7 Loyal Lore. Kilometertid är en 11,9. In i sista kurvan, nummer 4 Winston Laser med 8 Shogun DK på utsidan. Invändigt fram som tredje häst nummer 6 Victorious Star. Nummer 4, Winston Laser leder. 8 Shogun DK finns på utsidan. Dessa två en bit före de övriga när de strax kommer in på upploppet. Invändigt 4, Winston Laser. Utvändigt nummer 8, Shogun DK. Grepp då för nummer 8, Shogun DK, när hästarna kommer in på upploppet. Nummer 8, Shogun DK går ifrån mot en klar seger. Nummer 8, Shogun DK. Jessica Pilenberg på väg till verandan efter den här snygga segern med Shogun DK i sommarmontén. Det var ju en helt överlägsen seger. Får du den där? Tackar. Så Jessica, grattis! Tack så mycket! Vad lätt det blev! Ja, han var löpsugen av vägen. Jag tänkte när ska jag styra på. Vi väntar en stund till sen gick han. Du kom ju bra igenom. Du rog bra till hela loppet. Det var inte så många hästar i loppet. Men vilken... Han gick verkligen fort när du begärde lite. Ja, då sög han bara tag och sen tänkte jag att du håller väl hela vägen, för hoppas. Vilken form han har. Nu blev det bara en femteplats sist, men han var ju ute i ett riktigt rövargäng där på Åby. Ja, och det var lite jag som valde att backa när jag inte kom om. Och då tyckte han att vad gör vi nu då? Och sen gick han ju väldigt fint sista 7, så vi kom in hyfsat bra ändå. Och så nu tillbaka i segerstaden igen. Ja, jag tänkte det här borde bli en promenadsöger jämfört med det på Åby, men... Lite lättare motstånd, men de var tuff en bit in. Vad blir det nu då? Ja, han kommer ju aldrig gå sulken och mer. Så att är det så? Nu blir det inte det längre nu. Nej, vi siktar väl på Åbys. Åby har väl något stort lopp här som vi tänkte vi skulle sikta på. Härligt! Ja. Stort grattis! Tack så mycket! Jessica Pilenberg och Micke Pilenberg alltså har vunnit sommarmontén precis med Shogun DK.